Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter länkarm Volkswagen Passat B6 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Låsa på hjulmonteringens bultar. Ta bort de bakre hjulen. Använd hylsnyckel NR21 och kombinyckel NR21. Koppla loss nedre stången från svängtappen. Använd torksmissel NR10. Koppla loss tvärgående krängningshämmarens fästelement. Använd hylsnyckel NR18 och kombinyckel NR18. Skruva loss härvärmsfästena från hjälpramen. Avlägsna spaken. Installera den nya spaken. Använd hylsnyckel NR18 och kombinyckel NR18. Skruva fast nedre stångens fästpultar men dra inte åt dem.
Använd torksmissel NRM10. Anslut tillbaka tvärgående krängningshämmarens fästelement. Stötta upp stången. Använd hylsnyckel NR18 och kombinyckel NR18. Dra åt stångens fästelement. Avlägsna stödet underifrån stången. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.